Bluetooth-bordstelefonen fungerar till de flesta mobiltelefonerna som har en Bluetooth-funktion. I förpackningen medföljer en basstation, handenhet, USB-kabel samt en stickkontakt för att ladda enheten. Den är väldigt enkel att sätta ihop och komma igång med. Plugga in USB-kabeln i basstationen, sätt i den stickkontakten som medföljer och sedan in i vägguttaget. För att ansluta Bluetooth till din telefon så håller du inne knappen på enheten tills den piper två gånger och sedan börjar blinka kontinuerligt. Nu är det bara att ansluta Bluetooth-enheten till mobiltelefonen sedan är den klar att användas. Fungerar alldeles yppligt på äldre mobiltelefoner som har en Bluetooth-funktion. Har du enbart mottagning på ett ställe i ditt hem så är detta något för dig. Lägg mobiltelefonen där du har mottagning och sedan prata i den retroinspirerade telefonluren. Nu kan du äntligen prata på andra ställen som till exempel i soffan.